stressed folks are. Jag heter Bosse och jag är svensk. Hej Bosse. Och jag hade då var 5 år och 7 månader i Sverige och så kallade Danmark. Nu jobbar jag i köket här på Riget. Och jag försöker varenda dag att lämna den här demoniska arbetsplatsen. Och med gruppens hjälp kommer det att lyckas. Min förhoppning och min plan är att jag har flyttat till Malmö redan innan nästa möte. Är ni alla svenskar? Ja! Det är fantastiskt! Åh! Ja, jag heter Stig Junior och jag är svensk. Danmark talar inte till mig överhuvudtaget. Bortsett från det faktum att jag har kommit hit för att själv uppleva det land, den nation som gjorde min far sinnessjuk. Jag hade ingen aning om att danskarna hade lyckats upprätta ett brohuvud mot Sverige, att de hade den teknologi. Det är övermodet. Det förvånade mig mycket. Sverige. Ge mig sinnesro.